Jag har kommit för att hämta dig. Brut! Brut! Oh, det där är jävla bra, ser du. Då reser sig nunnan på. Och så har du pruttkudden. Och så sätter du på den. Ja visst, det är jävla roligt. Jag kom fram. Och då tar nunnan fram den här gräddtårtan. Och slänger den i ansiktet på honom. På det här sättet. Och då nej, det här håller inte, förstår du. Vadå? Ja, men vi har ju pratat om det här. Det måste vara mera ångest. Men de här jävla jordgubbarna. Ja, men då ringer jag till Nisse. Nisse? Nisse från Manpower. Trevlig och djup. Hörru du. Nu känner jag demonerna kommer över mig. Fan vad jag mår dåligt. Vi ska ha ångest. Manpower. När du behöver kompetent personal.